Varje sommar sedan 1981 har rekryteringsgruppen haft ett läger för rullstolsburna i det lilla östgötska samhället Boxholm. 1990 var det dags att parallellt prova ett läger för barn. Heidi berättar. Vad ville de med det här lägret? Det var att erbjuda barnen en chans att komma till ett sammanhang där många satt i rullstol. Inte bara de själva som ofta är fallet i deras hemkommuner då. Att de är ensamma, att det kanske är något märkvärdigt eller tycka synd om en sån rullstol. Utan här skulle det vara ett ställe där både andra deltagare och till och med ledare satt i rullstol. Och det var något som kunde vara till och med häftigt och åka omkring i rullstol. Och vi ville visa dem då en rad olika idrotter som det går bra att hålla på med när man använder rullstol. Som många vuxna då, aktiva idrottare, håller på med. Men också göra en massa andra saker tillsammans. Att gå och duscha efter passen, att klara av backarna, att klara av att leka bollspel eller vad det nu kan vara i rullstol. Dansa på disco på fredagskvällen. Och sen kunna klara av vanliga vardagsbestyren då. Tvätta sig, klä på sig och så vidare. Allt ifrån den här grunden då att rullstol är något som många använder. Man kan lära sig massa bra sätt att klara av små knep då för att klara av vardagen mycket lättare. Och då använder vi oss av som ledare som sitter i rullstol och andra deltagare då, för att de ska få en chans att se hur man gör. Att avdramatisera hela handikappet. Under ett av lägrets två veckor kom barn från Umeå i norr till Malmö i söder för att delta. Ingrid berättar. Rekryteringsgruppens boxomsläger har ju främst riktat sig då till deltagare som dels antingen vuxna eller ungdomar över 12 år. Och det vi tyckte i barngruppen så att säga, det var ju att de mindre barnen gick miste om någonting när de inte kunde komma till Boxholm för att Boxholmslägret då är för tufft och håller på i två veckor och det är lite för hård träning då som inte är anpassad till barn. Och det var väl den, ja, det vi kände då var att de här mindre barnen också behövde träffa förebilder, att få ett vuxenperspektiv på sitt liv, att överhuvudtaget, ja, se vuxna fungera i rullstol. Boxholmslägret är inhyst i en låg- och mellanstadieskola. I inlånade militärsängar sover man i lektionssalar. Trångt och primitivt, men med en härlig gemenskap. RG använder olika idrotter på ett roligt och spännande sätt för att träna styrka och teknik. En idrott att kanske fortsätta med hemma. En målsättning med lägret är att ge barnen inspiration att klara mer själv, men också att ta ansvar för de saker de behöver hjälp med. På friidrotten övar man på redskap som i verkliga livet kanske är en trottoarkant eller en tröskel som man ska ta sig över. Ja, toppen. Och så kör vi en sväng till. På simningen får man, förutom en större rörlighet i vattnet, också en naturlig träning i av- och påklädning och förflyttning från stol till golv. På bågskyttet tränas koncentration och koordination på ett skojigt sätt. Thank you.
Lika gäller på bordtennisen. Här får man också in en bra balansträning. Och klarar man inte av att spela över nätet går det lika bra under. Ja, så kallad rullpingis. Ridning och olika bollspel finns också på schemat. Och för de äldsta barnen även fyrbent motorcykel. Förlåt, jag menar fyrhjulig motorcykel. En lika viktig del på våra läger är att få träffa förebilder. Vuxna killar och tjejer i rullstol. För barnen är det viktigt att ha en idol som man kan se upp till och härma. För föräldrarna är det viktigt att se hur deras barns framtid kan påverkas och vad barnet har förutsättningar att klara av. Åsa berättar. Uppväxttid är ju lite olika. Och alla barn har olika förutsättningar. Men om man kan ge barnet självförtroende så klarar de oftast av mycket mer än vad de själv tror. Och det självförtroendet och den lilla puffen, det hänger väldigt mycket på barnens lärare och föräldrar. Så att de inte överbeskyddar barnen och försöker ge dem att barnen ska kunna ta chansen att få pröva sina egna vingar. De två sista dagarna kom föräldrar och syskon till lägret för att själva delta i en rullstolskurs, både praktiskt och teoretiskt. Det visade sig att inte ens hälften tidigare hade provat att sitta i rullstol. De visste inte heller hur man kan påverka stolens köregenskaper och funktioner genom små praktiska justeringar. Parallellt med övriga lägerdeltagares landsvägslopp Kick Mini Marathon anordnades en mikromara för barnen. Banan var 400 meter med saftkontroll efter 200 meter. De flesta nöjde sig inte bara med ett varv utan många körde både två och tre och fyra varv. Om detta berodde på veckans intensiva träning eller den goda saften förtäljer dock inte historien. I alla fall var föräldrarna, som i vanliga fall var vana att skjuta omkring sina barn, väldigt förvånade över sina barns plötsliga rörlighet. Detta blev ännu mer bekräftat när föräldrarna skulle ha en stafett mot barnen den sista dagen. Och vilka tror ni vann? Ja, just det. Barnen såklart. Vill ni veta mer om rekryteringsgruppens läger? Ring 08 654 9202. Eller prenumerera på Kick, världens bästa handikapptidskrift. För 100 kronor får du 4 rykande nummer per år. Jättebilligt, eller hur?
Dessutom kan ni bli medlem i RG eller bara stödja föreningen genom att sätta in pengar på postgiro 6368 45-0.